Riksdagen har stängt för sommaren och bänkarna i plenisalen gapar tomma. Men om 115 ledamöter skriftligen begär det kan man tillfälligt öppna under ledigheten. Ledamöterna ska då få rimlig tid på sig att ta sig till Stockholm, men inom högst 10 dagar ska talmannen Urban Ahlin hålla ett så kallat extra sammanträde med riksdagen. För att en misstroendeomröstning sen ska bli av krävs det att 35 ledamöter begär det. I omröstningen måste minst 175 ledamöter av 349, alltså en majoritet, stödja förslaget för att riksdagen ska förklara sitt misstroende för Ygeman, Hultqvist och Johansson. Riksdagen har röstat om misstroende vid totalt 7 tillfällen. Ingen gång har förslaget gått igenom. Men den här gången har Alliansen och SD tillsammans fler röster än regeringen och det finns därför en teoretisk möjlighet att riksdagen för första gången i historien förklarar misstroende för en eller flera ministrar. Och Ulf, Alliansen då, vad har de att vinna på det här kravet som de ställde i morse? Alliansen är uppenbarligen beredda att ta över regeringsmakten nu. Tidigare har de backat när det har blivit skarpt läge, men nu har de hittat en fråga där de kan enas och där de kan gå fram utan att behöva förhandla med Sverigedemokraterna först. Mm. Och Sverigedemokraterna då, som du nämnde, hur ser de på det hela? Ja, Jimmy Åkesson har ju varit väldigt glad idag för att Sverigedemokraterna var först ut med att kräva att alla tre ministrarna skulle avgå. Nu är det kravet Alliansen driver och dessutom så ger det Sverigedemokraterna en möjlighet att gå samma väg som Alliansen utan att det blir det här med förhandlingar om budgeten där dörren varit stängd. Vänsterpartiet var ju kritiskt i morse till Alliansens krav, men har ändrat sig lite under dagen. Ja, Vänsterpartiet, Jonas Sjöstedt, han säger ju att de tycker att Anna Johansson, som är den ansvariga infrastrukturministern, hon ska avgå. Däremot tycker de inte att Anders Ygeman och Peter Hultqvist ska avgå. Och sen försöker de också styra över diskussionen till att handla om det här med utlokalisering i stort, att det i sig är en risk. Mm. Jag vänder mig till Ann Tiberg då. Vad har egentligen Löfven för alternativ just nu? Ja, egentligen i huvudsak två. Antingen att agera på den här misstroendeförklaringshotet genom att låta de här statsråden gå. Eller att på något sätt kontra och säga att nej, men är det så att jag hotas, att de här statsråden, jag är inte beredd att bara låta dem gå utan i så fall så får regeringen gå i någon mening. Då får riksdagen rösta också om min regering. Det kallas för att ställa kabinettsfrågor. På ett eller annat sätt kan han välja det alternativet. Och sen finns naturligtvis ett tredje alternativ som är att låta den här misstroendeförklaringen gå sin gång. Och vad händer om det faktiskt blir så som många spekulerar om nu, att hela regeringen avgår? Vad händer då? Ja, då går ju frågan först till talmannen att göra nya sonderingar kring om det går att bilda en ny regering. Men det kan också leda till att det skulle bli ett extra val ett år före ett ordinarie val. Mm. Vad skulle du säga? Vad är det troligaste alternativet då? Jag tycker det är otroligt svårt att säga i nuläget vad som är det troliga alternativet. Å ena sidan så skulle ju Stefan Löfven teoretiskt kunna låta de här statsråden gå. Å andra sidan är ju det här ett grundskott mot hans regering. Det är de tyngsta personerna i regeringen som så att säga, skulle tvingas, som han skulle tvingas att avsätta. Och det gör att det är oerhört svårt att se att han skulle göra en sån sak och ändå kunna sitta kvar med sin regering. Mm.